Varför ska du som företagare satsa på TikTok? Jo, TikTok är idag en av de snabbast växande sociala medierna. Enligt den senaste statistiken så finns det cirka 1,3 miljoner användare i Finland. Men vad är det som gör att TikTok skiljer sig från andra sociala medier? Jo, det handlar om videor. En TikTok består alltid av en video och skapas ofta i samband med en populär låt eller en fras från någon annan video. Rent marknadsföringsmässigt så kan du med TikTok-annonsering snabbt nå ut till både en bred eller en specifik målgrupp. Jämfört med andra sociala medier är TikTok ett förmånligt alternativ för annonsering. Det är också ett mycket effektivt sätt att öka varumärkeskännedomen samt bygga ett community. Lite statistik om TikTok. Strax över hälften av användarna på TikTok är mellan 18 och 24 år. 66% av användarna säger att plattformen har spelat en avgörande roll i köpbeslutet. 31% högre return on ad spend, alltså hur mycket pengar du sätter på din annonsering jämfört med vinsten du får. Hur ska jag börja på? Prova! TikTok är en rolig plattform och användarna förväntar sig inte perfekt. Tvärtom, de kommer dit för att se en genuin och oslipad bild av ditt företag. Med god tur skapar du ett community på plattformen med lojala kunder som ger direkt feedback. Skapa underhållande innehåll med glimten i ögat. Lär ut nya tips eller bara visa upp din personal. På TikTok är allt tillåtet och ju mer innehåll du skapar, desto bättre. Om du vill se konkreta resultat kan det lönas att annonsera. Och det finns flera byråer som kan hjälpa dig med det.